Välkomna för 54 gången och äntligen har jag glädjande nyheter när det gäller Frank Andersson. Jag har precis snackat med honom, jag har anteckningarna här och imorgon kväll i Paris så ska Frank gå sin första match för WWF. Och han ska först på dagen gå en testmatch som filmas, det är ingen publik och det är WWF-gubbar där, det är talangscouter, de kollar. Ja, som Frank sa själv, så han inte skämmer ut WWF helt hur han nu ska kunna börja svårt göra det. Men de vill se hur pass mycket greppskicklighet han har, hur pass akrobatisk han är. Och sen på kvällen får han möta en kille och då får de se hur pass mycket han kan agera. Och faller det här väl ut, då är han klar i WWF. Och han får möta en kille som heter Red Taylor. Och Bruno, vad säger du om den killen? Red Taylor har ju visst sett matcher med bland annat här. Han är en loser, men han är en av de bättre. Han är ute i Jim Powers. Han ligger i Jim Powers regionen. Alltså. Ja, någonstans där, ja. Det måste ju ändå betyda att, jag menar, de sätter honom under ganska hårt eftersom man har ju sett gubbar som Razor Ramon och de här. De har ju fått ett riktiga lik. Det här är ju inte ett riktigt lik, utan nej, han får alltså möta kvalificerat motstånd så att han kan visa någonting. Precis, han sätts under ett ordentligt prov. Men det kan också vara ett tecken på att de tror på honom. Vad säger du om Frank? Vi hade lite matcher så här. Och jag har ju fått reda på lite matcher han har gått då, de senaste månaderna bara. Han har ju mött sådana här som The Patriot, The Punisher, Lightning Kid. Såna här lite okända gubbar som trots allt är relativt stora i småförbund då. Och där har han vunnit överallt? Han har vunnit, ja. Han har vunnit samtliga matcher. Han har bland annat spöat Red Tiger i en match. Men sen har han mött Ken Patera också. Det är en ganska känd gubbe. Där gick han full tid och fick oavgjort då. Men... ja, Patera känner jag till för han var med i... supertungviktig amerikanska OS-lag redan 72. Men var en rätt bra gubbe sen. Han var en bra wrestler också. Men han fick oavgjort där då. Han fick oavgjort kanske. Men hans mest meriterande ja, det är den mest meriterande det är när han spelar Bam Bam Bigelow. För att Bam Bam Bigelow har han slagit och det är ju en gubbe som, ja, det är väl inte helt omöjligt att han kan få en VM-fight för han pushas ju väldigt hårt. Bam Bam Bigelow pushas uppåt helt klart och kan han komma in nu Frank då i WWF och matchas mot honom så då är han högt uppe, helt klart. Ja, de ska ju titta på honom här också. Jag har frågat Frank lite här. Namn, de var ju inte bombsäkra på det här, men vad de tror så blir det Mr. Suplex. Alltså det här att han slår bakåt va. Men han talar om för mig att det är inte säkert att han avslutar alla matcher med Suplex utan han ska göra den här Steiner Brothers-prylen då med Frankenstein-greppet som är väldigt spektakulärt. Men jag tror ju att... WWF, om de vill satsa på Skandinavien så måste de göra Frank. För Frank blir ju, jag menar vad hade SummerSlam på Wembley varit utan British Bulldog? Det är samma där. Det hade inte varit lika mycket i alla fall. Vi ska ju inte glömma, vi har alltså Red Taylor, vi har Frank Andersson. Jo, jag ska nämna det att den här galan, det är ingen dussingal alltså utan andra killar som är med. Det är Beverly Brothers, det är Mr. Perfect, det är Razor Ramon. Så att det är en stor gala. Kommer förmodligen inte filmas. Men vi kommer ju självklart tala om hur det gick. Och inte bara hur det gick i matchen utan hur WWF uppfattar det här. Och förhoppningsvis går det bra och då är Frank snabbt inne i det där. Och då kommer vi täcka allt det där. Men vi har ju, inte Summer ska jag säga, WrestleMania har vi. Och när är det? Vi ska sända det den 9 maj klockan 8, det är söndag alltså. Det kommer gå i reprisen lördagen den 15 maj klockan 12. Och nyheter, jag vill ju alltid höra några fighter så. Ja, speciellt mycket nyheter har jag faktiskt inte. Vi har fått bekräftat nu att Hulk Hogan och Brutus & Barber Beefcake, The Mega Maniacs, kommer att möta Money Inc. om titeln. Om titeln alltså. Ja, det blir en titelmatch, ett tag titelmatch. Ja, jag tycker det är synd. Det är klart att de kan inte sidsteppas, men å andra sidan några som blir sidsteppade, det är ju Steiner Brothers som är otroligt bra. Ja, tyvärr. Men det är inte samma mega-grej ännu i alla fall. Nej. Men något annat intressant är den här intercontinental-titeln då. Att Tatanka spöar ju Shawn Michaels några veckor sedan vi såg det. Utan att han fick bältet. Ja, det gällde inte titeln då. Nu har han spöat honom en gång till. Det här var en sexmannatag till matchen förra veckan. Där Tatanka ihop med Nasty Boys spöar Shawn Michaels och Beverly Brothers. Och just matchen slutades med att Tatanka gjorde räkning på Shawn Michaels. Jaha. Sen har han spöat honom två gånger så det är tredje gången gilt på WrestleMania. Vad tror du där eftersom det bältet står på spel? Vad tror du om min teori där? Det, jag börjar ju lära mig med WWF lite grann. Att han slår Michaels igen men Michaels sticker bollen helt bältet. Klart att Tatanka kommer att vara obesegrad. Men jag menar Michaels kan ju sticka med bältet och då får han inte... Det är inte omöjligt. Hä? Inga rapporter om Sherry då? Hon är inte med och vet. Nej, det sägs att hon ska komma dit och hon vill ju i alla fall förstöra för som Michaels. Men hon, det har varit väldigt lugnt om henne. Men hon kommer antagligen. Dagens matcher. Vi har sådana här som Razor Ramon och
Bam Bam Bigelow. Och så har vi en toppmatch bland annat då, med Papa Shango mot Typhoon. Det är två stora gubbar. Men annars ska jag väl nämna det, Bruno. Vi hade ju samma fenomen förra året, just det att veckorna före en sån här stor grej som WrestleMania, så vågar inte de här toppgubbarna riktigt möta några andra toppgubbar. För att ja, det är lite lugnt så här, precis innan WrestleMania. Precis, för då skulle de kunna torska och med sin fight. Så att, det blir ju bra fighter nu, men det är inte toppgubbar mot varandra nu. Nej. Inte speciellt mycket. Inte så mycket sånt. Utan det var bara Chango mot Typhoon. Då. Det är toppmatchen. Vi får se bilder på den här matchen där Tatan Klasper gör som Marcus för andra gången också. Ja. Det är lite grann, men inte hela matchen. Men som jag sa, jag tror ju att Michaels kanske torskar mot Tatanka där, men sticker med bältet, det är mycket spex. Men vi har i alla fall bra fighter, och vi har Papa Chango med fyrverkeri mot Typhoon. Över till arenan. Vi ska få se en kille som publiken så att säga älskar att hata, Bruno. Vi ska få se Razor Ramon, han ska få möta Brian Boyer. Och ja, ni ser ju här hur de... ja, de är lacka på han, men det är ju en kille som ja, som jag sa, älskar att hata honom, för han är ju poppis ändå, de vill ju se honom. De vill se honom, ja, i och med att det är en bra brottare. Mm. Ja, han är ju faktiskt en av de mer fantasirika killarna med egna grepp bland annat. Det är det här crucifix-köret, och så var det en annat grepp han har också. Ja, han kör en side suplex ifrån repen. Och jag har en känsla av att det här är, jag vet inte vad du säger om det, Bruno, men en kille som man skulle kunna tänka sig ta titeln någon gång och kanske hålla den en kortare stund, och sen kommer någon gudde och slaktar den. Ja, så pass bra är han, så att han skulle mycket möjligtvis kunna ta titeln, ja. Och han har ju det attraktionsvärdet också. Skulle han vara världsmästare så skulle många vilja se han spöad, va? Men är bra gubbe. Och dessutom tycker jag att han har den där lilla glimten i ögat som behövs för att det ska bli riktigt bra i wrestling. Jo, han är bra bad guy, om man säger ja. Så. Han är intressant som bad guy. Och vi har ju poängterat det förut, men det ska vi poängtera igen, att det är svårare att vara en riktigt bra bad guy än en good guy. För som good guy har ju mycket mer att... jag menar, ska vi ta en sån här som Hacksaw då, om han var bad guy, då skulle han ju inte vara någonting. Nej, det skulle... i och för sig, det är han inte som good guy heller. Nej, i och för sig, men då har han just den grejen han kan lira på, va? Men en bad guy, han måste ju... Den goda killen, han har ju publiken med sig från början, men bäddingen, han ska ju bygga upp fulköret då. Ja, han ska ju bygga upp ett riktigt hat då, men det är inte så där jättelätt att vara en good guy heller. Det är väldigt lätt om, när du är på båda sidor, att komma som något mellanting. Ja, vi kan väl säga att Perfect i dagens läge är någon slags mellantingsgubbe, va? Ja, lite grann, men de litar inte riktigt fullt på det. Nej, jag menar det. En gooding, men inte riktigt. Det kan snabbt svänga över till bad stylen. Men han har ju så pass personlighet så att han kommer att bli en av de bästa good guysen. Ja, han är ju dessutom en fruktansvärt bra brottare. Vi kan inte glömma fighten han och Ric Flair hade, som var en helt fantastisk fight. Nu håller Razor Ramon på att paketera den här gubben. Nu är han på gång, va, Bruno? Ja, upp på topprepet här och så... det är en side suplex härifrån. Vad hade vi för storlek på Ramon? Han är en bit över 2 meter. Jag kommer inte ihåg vad han har för längdutryck, men över 2 meter är han, men han är inte 2,10. Nej, men han är dryga 2 meter och fruktansvärt välbyggd för att vara så lång. Boyer där är, ja, det är lite kortare gubbe och är definitivt inte lika välbyggd. Och här kommer den andra varianten, krucifixaren. Här kommer The Razor's Edge. Och där gäller att hålla undan nian, för där dyker han med nian. Nu backar han lite där. Och Boyer är nu slaktad. Nu kanske då Ramon ska hålla på och håna lite och fula det för att bygga på det hela. Vi ska se om vi kanske kan få till den här gubben till WrestleMania. Ännu så länge är väl ingenting klart, Bruno. Nej, än så länge inte klart, men i och med att han var på main event på Royal Rumble, så vore det konstigt om inte han är med på WrestleMania. Ja, det är svårt att sidsteppa honom, för som vi sa, publiken vill ju se honom. Det är en bra brottare. Boyer, han kan börja med något annat. Vad har vi här, Bruno? Ja, det här är alltså... för 3 veckor sedan när vi visade matchen mellan Shawn Michaels och Tatanka.
Ja, men det var inte snack om någon annan fight mellan dem, eller det är det här fighten vi har sett då, eller? Det här är den matchen som vi såg. Jaha, när Tatanka spöade Shawn Michaels. Det här var ju utan titeln då. Ja. Men vi har blivit lovade bilder ifrån den här sexmannatag-teamen också. Ja, det här, här har du ju avslutningen. Nej. Jo, men det här strax efter nu så kommer avslutningen på den här matchen. Okej. Okay. Men Michael ser ju inte att förglömma det. Michael försökte med en sidekick här. Ja, det var ju en av hans favoriter, men stang på en blåsning där. Och där... Jag tycker ändå, jag hatar rätt mycket på Tatanka, men det är nog lite mer personlighet han har fått. Han är inte alls någon Shawn Michaels. Ja, men man tror honom, man vet sig inte på. Här har vi alltså den här sexmannatag-teamen. Ja, det är den jag var ute efter, ja. Men där var han inte... Nej, det blev han inte uträknad. Nej. Men du har alltså där, Tatanka körde ihop med Nasty Boys och Shawn Michaels körde ihop med The Beverly Brothers. Men till slut blev det alltså lite av en fight mellan de här två grabbarna då. Lite grann, ja, i och med att du ser de andra fyra står utanför vingen. Precis. Men där kommer han in. Han har ju ganska mycket hjälp av Beverly Brothers. Ovanligt. Och fettsäckarna kommer in där och vevar också. Ut. Beverly-brorsen har fått mycket spö på sistone. Fast de gjorde ju faktiskt en fantastiskt bra fight mot Steiner-brorsen där på Rumble, va? Ja, de gjorde en väldigt bra match och det är bra brottare. Ja, mycket bra brottare. De har väl lite tråkig personlighet. Den är lite slipprig sen, men inte tillräckligt slipprig för att vara rolig. Nej, precis. Men däremot är de förbannat bra brottare. Och där har vi alltså andra gången som... Vad var det där för grepp? Han flyger över i en sunset flip där. Det var så andra gången som Tatanka räknade ut Shawn Michaels. Men det här gällde ju inte titeln då i och med att det var en tag team match. Ja, det var en tag team fight, ja. Så att två gånger har alltså Tatanka spöat honom. And all my people and all my little brains, but most important, Shawn Michaels, I have proved to you that I can beat you. And at WrestleMania, in Las Vegas, Caesar's Palace, I will fulfill a lifetime dream and become the new Intercontinental Champion. Ja, yeah, då har vi en kille som faktiskt har imponerat mycket, åtminstone innan han blev punkterad av den här clownen. Du nog? Ja, här är alltså Crush, barnens favorit, och han ska få möta ganska bra motstånd i Louis Piccoli. Var det den gubben som gjorde en sån bra fight mot Virgil för några månader sedan? Det stämmer, ja. Förvånad oss. Det är ingen ren sopa, det är inte. Nej, i och för sig, han ser ut att vara ganska rejäl sopa när man tittar på honom så är kroppsligt, men det är en bra brottare faktiskt. Ja, han kunde brottas rätt bra. Men som vi sa om Crush, han har ju i början nu irriterat mig så fruktansvärt på det där jävla crushandet, men sen har han visat mycket mer brunnen. Det var ju mest att han måste etablera sig med en pryl då. Ja, de har ju alltid någonting som de avslutar sina grejer med, och då han avslutar just med den här crushen då. Jo, men det har han inte gjort sen han liksom hade etablerat sig med sitt kraschande där. Så då kom han ju med de här, tog stora gubbar. Jag tror till och med var Papa Chang, och han roterar runt hela kroppen. Han gör någon enhandsvariant och snurrar dem runt kroppen. Du vet det här greppet, han tar dem på studs. Jo, när han tar dem 360 grader uppe på axeln. Precis. Vi vet ju inte, han fick ju lite spö där av den där clownen med gipsarmen där. En belly-to-belly suplex där. Men som vi sa, Spicoli har ju ingen riktigt upphetsande fysik, men kan brottas bra. Lugga honom lite där. Örfilar upp Crushing där också. Fast där börjar han ångra sig för den grejen. Jag har alltid hatat, eller under lång tid haft lite hat där mot Crush för att han spöjar lillraggan på en tjuvsmäll när han var på gång nu. Jag kan säga det då förresten, att jag har sett att Dwayne Gill är på väg tillbaka. Åh, härligt. Från bårhuset eller från vad då? Jag vet faktiskt inte varifrån han har gömt sig, men han är på väg tillbaka till ringen. Han har opererat, det blev lite mikrokirurgi. Vi längtar efter lillraggan, det är många som frågar mig vad han har tagit vägen. Oj, där slänger han sig bara ut. Ska Spicoli få spö? Och doja honom med nia, men Crush är en good guy. Det där är någonting som Hulk Hogan kör med också. Doja i nian? Doja, ja. Är det, men det är inte riktigt lagligt, va? Det är klart det är lagligt. Jaha, det var lagligt. Där. Men det är väl så att nu har inte han gjort något speciellt för Piccoli, men skulle en
Bärding en riktig fuling gör den här fula grejer, då får väl även en good guy plocka fram några halvfulgrepp. Då får han göra nästan hur fult som helst. Här har vi den här grejen nu. Ja, där roterar. Oj, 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 avsluta med knäna nu. Nej, den var inte riktigt bra ändå den här, tycker jag inte. För han fick inte upp honom hela vägen. I och för sig, han roterar runt honom hela vägen. Men jag menar, vi har ju spekoli. Det är väl en 110-pannes gubbe i alla fall. Och den gubben roterar han hur lätt som helst runt. Där är han på igen. Den var lite snyggare. Den var bättre, ja. Han kände väl att den inte var pass. Ja, nu ska han med den där krossaren nu. Och fimparna blir överlyckade. Den behövs inte längre, Bruno. De här snygga greppen som gör det, tycker jag. Men det här är ju, det liksom, det är ju bara för showande skull. Det är imagen, ja. Och det var det jag var så irriterad på när det bara var det. Men sen när vi får se de här snygga greppen, då har han vunnit mark. Kanske en bra brottare, det är ingen snack. Spekoli fick inte mycket uträttat i den här fighten. Folks, for many years I've been with the WWF, and over those years I carried the flag of the United States of America high and proud. Through the trouble we had with Iran and throughout the Iraqi war, I carried the red, white, and blue proudly. But now everything has changed, not only in my private life with my pregnant wife Deborah,
and our baby to be. But what happened in the ring? I did what I said I was going to do. I knocked Yokozuna off his feet. But then I made a huge mistake. I turned my back to him to celebrate with you folks out there. Then Mr. Fuji and Yokozuna hurt me like never before. In my mind's eye, I can still see our flag crumpled up in the middle of the ring as they carried me back on a stretcher. I think back to all the brave men and women that have given their lives to keep our flag up off the ground. I think of all the flag-draped coffins that have come home. And I feel that I've let you down. I feel that I let my family down. I feel that I let my fans down. But most of all, I feel that I let my country down. And for that, I'm ashamed. And I'm sorry. Förra fighten fick vi se Crush krama skallar. Nu har vi på andra gubbar som är inne på det här med skallar, Bruno. Ja, det var alltså, vi ska få se Head Shrinkers mot Gary Key och Davey Starr. De gubbarna vet vi inga om, de här, va? Nej, vi har sett dem någon gång sådär, men vi har aldrig sett dem göra något bra. Head Shrinkers är faktiskt rätt bra. De är bra, de ser faktiskt lite lundfeta ut när, ja, man tittar på dem, men det är bra brottare. Ja, det är det absolut, och det här när den ena gubben dyker över den andra högt upp, långt in, och faktiskt varenda gång lyckas pricka precis rätt över gubbarna. Nej, så länge har vi inte sett honom missa den grejen. Och då LSD-farfar där, som jag kallar en deras manager, han brukar komma in och tugga på en rå fisk. Sist klubbar han väl upp en kyckling eller någonting. Det är väl för att hålla imagen uppe där, eller för att kanske öka gage. Han språken där och visar att de inte har någon klubb. Men de ska väl ha en image då, lite av djungelgubbar, vildar och... Ja, definitivt vildar. Ja. Och bäddingar. Fast mest tycker han framstår som punchingar, men... som Bruno sa, lönfeta. Men lura inte på det, för det är bra brottare. Bra brottare. De har väl slagit en del bra gäng. De slog väl... Ja, vi har väl ännu inte sett dem på stryk. Jo, men jag tänkte, det är många lik de här punkterar, men de drog väl... De har spöat High Energy. High Energy, ja. Var det inte någon mer gäng att spöa? De var uppe mot, var det Virgil och Tito Santana var uppe mot? Ja, och de slog dem också. Där låg de ju under, men så slarvar väl Virgil bort, så spöar de dem med. Det här är gubbar som pushas i alla fall, det är helt klart. Men de kommer antagligen möta sin överman på WrestleMania 9, när de ska få möta Steiner Brothers. Ja, det är ingen snack. Men jag tror inte Steiner Brothers har några över. Men... Oj, stark. Som jag sa, och där skallade han honom. Och det var det Virgil eller vilka var det? Det var när de försökte gå in och skalla mot headsynkarna, så då knockade de sig själva. Ja, det gjorde ingen som helst verkan. Nej. Och där har han då... Han hade en huvudkrympningspryl där han krämde upp dem med. Bruno, tror du det var ett äkta språk eller var det en WWF-förträngning, förvrängning eller alla balla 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 och sen så bara lite text över? Allvarligt talat, de är ju faktiskt från Samoa de här. Ja, okej. Det kan ju vara deras språk, men å andra sidan, jag skulle inte bli förvånad om det var någonting han bara babblade om. Bubblar, ja. Och där, precis. Han har alltså kvintaller på någon, kan vara frugan kanske. Oj, snygg doja där. Man kan få se riktigt snygga grejer från de här Head Shrinkers. Jag menar, mitt i allt det här prylarna med image och grejer, så är de som sagt bra brottare. Riktigt bra brottare. Hörru du, jag tänker på det nu när jag ser de här Jimmy Snuka. Vad var han i Japan nu, eller vad var han? Det sa jag ju senast. Jag kommer faktiskt inte ihåg det. Han håller på i något annat förbund i alla fall.
Och han kör som bad guy nu, det vet jag. Nej, att jag frågar efter honom, det är därför att jag anser att nu när jag ser de här headshrinkers kommer jag att tänka på honom. Men jag anser att han var den bästa av dem alla på flyga faktiskt. Det var han säkerligen, han och Macho Man. Men han kör i alla fall i USA någonstans, snygga. Och där. Och de här gubbarna kan alltså dyka ner med sin egen nya backen, för de kvaddas inte av det där. Vem av de här två liken är det här? Är det Key eller Star? Jag tror det är Key, men jag vågar inte säga på det. Kolla nu, nu dyker han över honom och han. Ja, prickar perfekt igen. Perfekt. Och det är höjd på den där bilen. Mycket bra höjd, ja. Och han prickar perfekt varje gång. Headshrinkers har vunnit, de håller på att tortera nu. De är väl och biter på han där. Jag var ju livrädd första gången. Jag trodde de låg och hånglade med liran. Jag tänkte, nu har det spåret i följten. De är ju inte chanslösa mot Steiner Brothers, men de får... Nej, det ska väl vara det att Steiner Brothers kan ju inte gå in och försöka skalla dem, det är ju skall. Och här är lite snack med morsan också. Oj, oj, oj. Samoa-hälsning. Börjar de kurra med varandra? Det är väl för att inte ta en sån här direkt stopp där. Och här dyker de med nian och släcker honom. Kolla dyket, avvattnet. Ladies and gentlemen, my guest this week will defend his WWF championship at WrestleMania 9. He is the reigning WWF champion. Being World Wrestling Federation champion, you sort of just stand back and you watch everybody. And I've been watching Yokozuna. He's just gone through every single guy he stepped in the ring with. He's just wiped them all out. Everybody saw what Yokozuna did to Hacksaw Jim Duggan. And if that doesn't put goosebumps up the back of your spine, nothing will. So Yokozuna, he's impressed me with a lot of things. And then there was the Royal Rumble. 29 other guys couldn't beat Yokozuna. And I'd be a liar if I told you that I didn't have a big giant pit in my stomach when I knew that I'd finally have to face Yokozuna. But I'd like Yokozuna to keep one thing in mind. Just how exactly I became the World Wrestling Federation champion. I had the tenacity to become the World Wrestling Federation champion. I had the dedication, and the one most important thing, I have the excellence of execution. You know, Yokozuna and Mr. Fuji, I couldn't think of a better place to go against all odds than Caesar's Palace in Las Vegas, because I already know that a lot of people are already counting me out. There's a lot of people that think I'm going into this thing as one big underdog. But let me promise you, Yokozuna, one big thing. Because every time I've defended this World Wrestling Federation title against every single opponent that I've ever stepped in the ring with, they've all walked out of that ring with respect for the excellence of execution. They've all respected the Hitman. And Yokozuna and the Japanese, they're real big on respect. But I'll make one big promise. When you step out of the ring in WrestleMania 9 at Caesar's Palace, you will respect me. And even better than that, when I step out of the ring in WrestleMania 9, I'll be wearing the World Wrestling Federation Championship belt. It'll be right where it belongs.
in the ring, weighing in at 229 pounds, unhailing from Sacramento, California. Here is alltså Brian West här, och han väger 104,5 kilo. Och Bruno, han möter en kille som både du och jag gillar mer och mer. Ja, han ska alltså få möta Bam Bam Bigelow. En kille som alltså Frank Andersson har spöat. Just det, och en bra gubbe. Han har ju alltså, han är för det första, och det sa poängterar Frank också, väldigt rörlig och spänstig för att väga 180 pannor. Dessutom har han en bra personlighet. Han har glimten där, han är en fuling, men han har glimten. Och så jävla ful är han inte i ringen. Nej, det är han inte. Brottningen är inte speciellt ful. Och egentligen inte något vid sidan av ringen heller, utan det är bara det att han brottas mot good guys. Och precis. Men just det där när han dyker ner och skallar till exempel, det är en helt laglig åtgärd. Ja, det skulle varit urfint om det hade varit en bär eller en godding. Och West där väger 104,5 pannor och Bigelow kring 180. Men vi ska se på Bigelow alltså. Bra spänst i förhållande till sin kroppsvikt. Och dessutom, det kanske inte blir så mycket utrymme för sin personlighet här, men han har en bra personlighet. Hur långt kommer han få gå, Bruno? Bigelow kommer få en VM-fight, det är ganska säkert. Ja, det tror jag också. Det är möjligt att han redan har gått någon mot Hitman, som inte vi har fått reda på. Jaha. För att Hitman går ganska många matcher. Du tror han, att han har sett bälte på spel väldigt många gånger. Ja, han är nästan den som har brottats intensivast av alla. Det snackas ju om att de är oroliga att han ska bli övermatchad helt enkelt. Att han ska tappa bält. Åh, så det där blev. Mycket snygg backbreaker där. Vilken höjd han fick på den där. Och så bara tajtan innan och tog ner han på knät. Ska han dyka direkt och skalla nu? Ja, det verkar nästan så, men då brukar han alltid ha motståndaren liggandes ner. Åh, 180 pannor dyker rakt ner skallan i bröstkorgen och sen är det klart. Brian West. Match. Ja. Bigelow. Bra gubbe. Jag tror vi får se mycket av den här gubben. You know, Money Incorporated, you're in a lot of trouble now, baby. You know, not to sound Jimmy Hart, I've managed a lot of great tag teams in the World Wrestling Federation, but there's no tag team ever put together like this. Hulk Hogan, Brutus the Barber Beefcake, together, they are unstoppable. Well, you know something, Jimmy Hart, Mouth of the South, and Brutus the Brother Barber Beefcake? All the Hulkamaniacs, the whole world knew the burning desire that Hulk Hogan had to get back in the WWF, brothers. But when Money Incorporated poured those gallons of gasoline on the red and yellow of Hulkamania, they lit themselves on fire, dudes. The WWF tag team titles on the line. You know something? When I see the red and yellow, I'm waiting for old Saint Nick to come down the WWF Christmas chimney, brother. But you know something, Brutus? When they call you the weak link in the team, when they say you're the one they're going after first, I think they got it backwards, brother. Well, you know something, Huckster. Ted DiBiase, you made the biggest mistake of your life because you didn't finish the job, man. You made a big mistake when you come after me because you now, you've got the Huckster and you got my new manager, Jimmy Hart, to contend with. And above all, the big man upstairs is riding right behind me. But Brutus, Brutus, what about now? Oh. You are now Brutus Bionic Beefcake. Tell him why, brother. Tell him why. You know something we left out, Hulkster? The titanium steel plates in my head are holding just fine. Oh, not a, I love it. Nothing's wrong. You know something? I was there when Brutus had his mug crushed, dudes. I was there when Dr. Hafal put the 8 steel plates and 32 titanium steel screws in his head. And you know something? I watched Monday Night Raw way back at Venice Beach, California. I saw how you guys took the Halliburton, the metal suitcase loaded with 100 pounds of steel, how IRS backed across the ring, and as he hit your head, I thought he crushed your mount again. And I realized, Jimmy Hart, the titanium steel blades are stronger than anything on Earth. We got it from Nassau down in Cocoa Beach, Florida, brother. And you know something? IRS, Money Incorporated, Ted DiBiase, we got the man, Jimmy Hart, that's told us the inside outs of your assets. They've told us the deficits. They've told us everything about you guys. And right now, the three mega maniacs have put all their assets in the big dude up in the sky. And with Brutus Bionic Beefcake
and Jimmy the Mega Maniac Hart and Hulk Hogan coming at you, brother. What you gonna do when the Mega Maniacs and the Titanium Steel runs wild on you? The following tag team contest. Det här ser jag fram emot, Bruno. Det här är någonting, de här gubbarna är bra på brott. Inte de här. Vilka är det här? Ja, herregud, hur ser han ut vänster egentligen? Ja, det är alltså, det är Ed Moretti och Dan Farron som ska möta Steiner Brothers. Det är två killar som har imponerat mycket, mycket på oss. Och jag gissade att de här har kört mycket amatörbrottning. Vanlig amatörbrottning i staterna heter det då Collegial Wrestling College, universitetsbrottning kan vi kalla det. Och jag frågade Frank och han sa just det, att de här gubbarna har varit duktiga amatörbrottare. Och de har ju lite av den där stylen som vi ser, Dogface där, han har de här öronskydden som de brukar ha amatörbrottarna. Välbyggda och fantastiskt duktiga på brottet. Och det var ju Bruno som sa till mig att det här är nog bland de bästa han har sett. Och jag var ju lite tveksam då. Tycker han är lite för mycket ute på Good Guys. Men jag fick köpa hela den grejen jag fick se den första gången. Fantastiskt bra kille. Men alltså inte brottat så mycket ihop först nu på slutet. Nej, de har inte hållit kört som tag team ihop med varandra speciellt länge då. Men det här är äkta bröder. Det här är äkta bröder, ja. Även om de inte är sådär jättelika varandra, så är de alltså äkta bröder. Ofta är de ju som Beverly Brothers som är lika varandra, men de är ju inte dugg bröder istället. Nej, det brukar ju vara sådär. Det är alltså Ed Moretti och Dan Fär. Oj, vilken höjd han fick på den här gruppen. Vad var det? De hade ett par grepp. Det var en Frankensteinare, va? Ja, en Frankensteinare och en Steinerline. Jaha. En Steinerline, det är den som... Steiner, alltså the dog-faced gremlin. Det är den här gubben. Det är han, ja. Det är han som utför Steinerlinen. Den andra utför ju the Frankensteiner. Och det var det han gjorde på Beverly-brorsan där, och vi trodde Palle skulle gå av på honom på Royal Rumble. När han drog rakt ner i backen. Men ja, där visade sig faktiskt Beverly Brothers från sin bästa sida, för det var en bra match. Ja, det var den bästa matchen på Royal Rumble. Ja, det var det nog, ja. I alla fall vid sidan om matcherna. Ja, vi kan väl säga den och själva Rumblet där, det var de två roligaste fighterna. Vi ska se. Har någon av de här två Steinerbrorsorna varit badgubbar någon gång? Jag har inte speciellt mycket koll över WCW nu då. De har ju kört i WCW urlänge, bägge två. Varför har inte de kommit till WWF tidigare? Inte, de har väl fått så pass bra betalt i WCW. Ja, de har varit stora i WCW. De har varit stora, de har varit champions och det här. Nu ska vi se, du får vara med på de här Frankenstein-gubbarna och det här köret. Den andra gubben, han med masken där, den är knappt var inne. Nu får vi se honom. Och så slår han nog rakt bakåt. Det är typ... Oj! Och vilken höjd han får. Det är typiskt... Nu gjorde han ett tecken här. Och antagligen så får vi se... Frankensteinan. Antagligen, ja. Då måste han plocka där, ja. Oj, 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 vad tjusigt. Oj, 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 vad tjusigt. Och sen är Dogface in och fimpar av den andra som försöker kylva. Det är samma sak den här gången, att han slår sig i huvudet först, ja, den här. Kanske han kommer inte riktigt runt. Kanske därför han hade den här huvan på sig med någon regimering. Otroligt bra gubbar. Jag hoppas bara vi får se en repris på den här Frankensteinaren. Där har vi den. Och så upp där, plockar han på höjden. Oj, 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 oj. Tjusigt. Det absolut bästa tag-team-par jag någonsin har sett. The Steiner Brothers. Här har vi en kille som är otroligt akrobatisk, och vi har sett en del fantastiska matcher, men han har faktiskt gått på en del torsk också, inte ensam men ihop med Coco Beware. Ja, och vad jag har hört så har de börjat brottas lite grann isär här, alltså Coco Beware och Owen the Rocket Hart. Det är alltså brorsan till Bret Hitman. Men det betyder inte att de är ovänner på något sätt och vis, utan det kan vara att det finns inte tillräckligt många bad tag teams. Men de är väl inte bad? Nej, men de måste ju ha lite motståndare att möta. Ja, då förstår jag.
Så att de är ju genuint goddingar. Men det är just det där att de har åkt på ett par torsk i rad då faktiskt. Men nu har vi inte sett någon av dem brotta solo på väldigt länge. Nej, det var ett bra tag som vi såg det. Här möter alltså Jim Gorman. Det är ju ingen brottare vi har hört speciellt mycket om. Även om han ser ut som Bob Backlund. Mm. Fast Backlund kan ju brottas. Kanske den här gubben kan också. Men vi ska se här om Owen, han är ensam nu, kan ju... Han är ju fantastiskt akrobatisk. Bruno, det här när han rusar mot repen och flippar bakåt de här grejerna. Ja, det finns ett par grejer som han är ensam om. Ja. Men det har vi inte haft samma utrymme för när det är tag team fighter, för det blir lite stökigare. Ja, det blir mycket rörigare, ja. Och men å andra sidan, det är tag team som en sån kille ska syssla med som åker tårt. Är han för liten? Han är för liten för andra. Men det gör inget att vara lite mindre tag team alltså. Nej, för att det funkar bättre i tag team och vara små brottare när du kan sätta fart på dem. Ja. Och sen byta av med den andra då efter ett tag. Jävlar vad han pumpar på armbågen på gubben. Går man, han kommer inte orka lyfta gradglas efter det. Ja, vi ska se här om Rocket Owen Hart kan komma loss med det. Nu håller han på att jucka med armlåsen med de här akrobatiska grejerna. Där är han runt lite. Nu ska vi se. Spinner han där, ja. Fastna lite, fick inte runt den riktigt då? Nej, det var nog lite misslyckat där. Ja, får blocka den igen då, nej. Nu sätter han ju spin på gubben där, det är ju tjusigt. Sen suplex över. Ja, men det är just det där jag vill se. En leg drop. När han gör de här frivolter och prylar. Han måste ju vara en av de mest akrobatiska i wrestlingen. Men det är ju sällan så att de här stora gubbarna, de kan inte vara lika akrobatiska. Men han möter en ganska stor, eller den här Jim Gorman är relativt stor ändå. Ja, håller han på att tugga om Gorman där, signalerar han. Har han gett upp redan? Men det här tycker inte jag är Rocket Owen Harts, eller Owen Rocket Harts style riktigt. Här, det är klart att han kan dunka runt den här gubben. Men örfilar och armlås och det är ju inte det han är bäst på. Nej, definitivt inte. Det ska ju vara de här akrobatiska grejerna där han är helt fantastisk. Ja, där han sätter spin på sig själv. Och inte bara liksom... Ja, han rusar in mot repen och slår men sig bakåt. Men nu ska vi antagligen få se dem. Ja, han är långt borta igen. Han kommer med mig. Oj, vad snyggt. Flying body press. Snyggt. Snygg avslutning på en annars ganska... Ja, han brottas inte sin stil tycker jag. Jag tycker att ska han briljera så ska han göra det med de här rent akrobatiska grejerna. Det här stationära brottningen, det behöver man inte vara så bra för. Det är mer för de tunga gubbarna. Vi vill se mer akrobatik från Owen Rocket Hart. Men det är möjligt att vi kommer att se mer solkörning från hans sida. Ja. Ja, men samma att vi får se Coco Beware lite sol också. Där! Kolla, nu har gubben redan punkterat. Då gjorde han den där prylen. Då är det dags för kvällens huvudmatch, det kan vi väl kalla den, va? Ja, det här är kvällens definitiva huvudmatch. Där är alltså Papa Shango på väg in till ringen och det är inget dåligt motstånd han ska få möta. Han ska alltså möta en kille som väger 30 kilo mer än honom. Ja, och ändå väger Shango 150. Han ska alltså få möta Typhoon. Då ligger på 180-185 pannor. Och Typhoon såg vi sist, det var när Bigelow spöade på honom. Ja, vann verkligen Bigelow den matchen. Jo, det gjorde han. Jo, Bigelow spöade väl både Typhoon och Örte. Jag tror att han blev diskad. Jag kommer inte ihåg riktigt. Nej. Det var det där... Var det inte Typhoon som hade Bigelow på gång men missade och dök ut genom repen och blev uträknad? Jo, det stämmer nog bra. Så var det. Nej, men det var Earthquake. Earthquake for ut genom repen. Men Typhoon har för mig förlorat också. Ja, han förlorade också. Han hade chans att vinna matchen, men gjorde det inte. Ja, och båda de fighterna var ju imponerande för både Bigelow och även Typhoon och Earthquake. De lyckades ju lyfta upp varandra där. Ja, det var väldigt bra matcher, de två matcherna. Precis. Det är sånt som, nu börjar man nästan tycka att det är ballettfigurer när man har sett den här japanska vattenbenen. Men han ser inte speciellt stor ut, Typhoon. Nej.
Och Chango ser nästan liten ut. Kommer ihåg det? Chango väger 150 pannor. Tycker det är synd ibland. Chango har ju sin style och det är kul. Men jag har ju sett att han kan brottas riktigt hyfsat. Men ett tag var det mer blod och grejer. Kommer du ihåg när han är på fila med Ultimate Warrior där? Men ja, men sen har han faktiskt försvunnit. Han har nästan fått sjunka ner ett steg. Han trappas ner i WWF här. Så att han hör till dem som inte är på main event längre. Alltså han är inte på main event längre? Nej, men just de här stora grejerna, det får inte Chango vara med på. Men var inte han med på Rumble? Nej, kanske han. Jo, han var med, men han åkte ut nästan direkt. Ja. Han kom in som nummer tre och åkte ut som den första som åkte ut. Jaha. Han var ju in i 10 sekunder någonting. Ja, men han fick ju vara med. Men i och för sig, då var det ju 30 man. Ja, han var ju bra i uppläggskören där då. Det var ju i början var han där. Då pushade han väldigt mycket på honom. Men sen fick han förlora en massa matcher. Och ja. Det kommer antagligen bli så att han kommer få ligga ner tills han riktigt fulade upp sig igen. Så att det blir intressant för honom. Ja, ett uppbygg där att han får hjälp på någon gubbe eller... För förut var han ju inne och zombifierade buggen på gubbarna och armen. Och, det började väl då med Ultimate Warrior som han blödde och spydde och fan allt. Och sen var han väl på att stöka med Hitman också. Eller han påstod att han hade förbannat honom så han torskade mot British Bulldog. Ja, jo, han har sagt ganska mycket. Även om inte speciellt mycket till det han har sagt har stämt in. Men en del av det här kan väl vara det, Bruno. Nu ser vi och kör... en repa i veckan, men de fightar ju otroligt mycket mer än så i staterna. Så jag menar, de kan ju gå 3-4 fighter på en vecka ibland, så att det kanske är det att hans profil kan bli lite uttjatad när han är så typad. Ja, det är mycket möjligt att har man en gång bevisat att det stämmer inte, då kan det vara svårt. Nej. Att överbevisa tillbaka det i ett så här fram och tillbaka. Ja, men nu är det verkligt och så här. Ja. Och sen bevisar de att nej, men det stämde ju inte någonting. Det var en fruktansvärd hypning ett tag när han fick Ultimate Warriors pall och började palta. Och till och med han Åkerlund eller vad fan är intervjuan där, han började väl bli blöda va? Ja, han fick väl någonting, det började rinna blod ur armarna på honom. Kan vara någon AIDS-skräck där som de drog ner på det där med blodköret. Men Chango, han ligger i med sin pyrotekniska profilering och dessutom är han hyfsat inne i det här köret. Ja, man får väl säga att det är ganska jämnt. Kanske något plus för Chango då. Ja. Har vi några patentgrepp på Chango med när han har lyckats zombifiera folk? Ja, han har ju sin shoulder breaker, men den, ja, just den det. Kan han inte göra på Typhoon. Det kan inte tänka mig. Ja, det är lite tungt då. Däremot skulle Typhoon kunna göra sin Tide Wave, eller Big Splash då. Men där har det! 150 pannor, han var högt upp i en dropkick i alla fall. Kan vara klart nu. Ja, där lyckas han bänkpressa bort den. Jag menar, i förhållande till sina 150 pannor var det en rejäl dropkick det där. Det var en bra dropkick, ja. Typhoon är rätt skakad där, men där svänger han runt ut. Snyggt, snyggt! Där har han, det har han sett han förut, han stryper dem. En sleeper. Det var väl Typhoon som man inklyktades... Nej, det var Earthquake där. Det var Earthquake som ströpt sönder. Ja, och Typhoon stod fräs vid ringhörna, men de lyckas aldrig tagga. Så. Chango, jag vill påstå att han leder på poäng där, Curry. Jo, nu är han definitivt där. Han har kvartat in redan. Ska han börja rycka i krattan där och se om den sjunker, eller? Det kommer säkerligen komma, ja. Men domaren behöver inte göra det om man ser att liran håller på att säcka fullständigt. Om man är helt borta så kan domaren avsluta matchen. Ibland det händer ju att de bara lyfter armen en gång. Och där ser den lite sadistisk ut. Där var krattan impotent. Och där sjönk den igen. Nej, han fick resning på armen, men då passar Chango på att tjuvklå lite. Där var det en rådålig miss. Typhoon kommer. Oj. Chango ut över repen. Han svängde där men han låg risigt till. Det är inte klart ännu. Får han slå honom när han är på vägen? Han ska egentligen låta honom komma in. Oj. Han vill inte att han ska låta honom komma in där för att domaren ska kunna räkna ut honom. Ja. Men det är Bruno, nu är det antagligen... Aj. Ja, såg inte domaren det där så är han blind. Jo, domaren har sett det här.
Och sen ett par extra smällar där. Men det här är inte ovanligt för Papa Shango. Nu ska han liksom... Ja, han gillar inte det här med att han var ju nära att förlora matchen. Ja, men faktum är att han gjorde en bra fight upp till det där när det svängde, men då ville inte han vara med mer. Då kom han med den där gigantiska tomteblåset. Och sen har han inte gett sig. Okej att han torskar här, Chango, men jag tycker ändå lite av ett lyft uppåt från honom den här fighten. Vad säger du, Bruno? Jo, lite uppåt där. Ja. Att, det är ju inte en råtorsk att springa ut som förut, utan han har ju ändå... Blir man diskad så är det okej. Okay. Vad som än händer här så... Han har ju varit bra inne i det här köret. Men nu verkar han åka på stryk här istället. Oj, snyggt! Kom upp honom i en powerslam där. Men matchen är över och Typhoon har vunnit för länge sedan. Typhoon är nog inte riktigt säker på att matchen är över. Han låg ju liksom av... Ja, han låg inbränd när klockan ringde. Han blev inbränd. Han har vunnit matchen i en diskvalifikation här. Papa Shango alltså diskat för att han använder den här staven han har. Han får packa ner brylarna, men ett litet lyft för Shango ändå. Typhoon avslutar snyggt, men Shango var mer i det här köret. Kan vara att han kanske får lite upp i grejen. När det blir riktigt läge, kanske med någon ny mästare eller någonting som han kan fula på lite där. Typhoon kom in lite lätt om en julgris där, men gjorde en bra fight. Okej, Papa Shango eldar på där, men André är alltså diskad. Hör du, Natural Disasters, har de splittat upp eller hur? Antagligen har de gjort det, för att vad jag tror, jag har sagt det förut, att Earthquake var på väg till Japan. Jag tror att han är i Japan nu. Jag är inte säker, men antagligen är han i Japan. Och då körde han för WCW då, eller? Något förbund i Japan körde han för. Och för det mesta är det här, handlar det här om stålar, alltså att man har fått för lite deg. Ja, han får bättre matcher, han kanske får några championmatcher eller någonting sånt här. Hade inte han kört någon sumabrott en gång i tiden? Han har varit sumabrottare för länge sedan, ja. Det är en sak jag satt och tänkte på här. Jim Duggan här, och det är, de gråter ut där, hela familjen och frugan och barnen, och det är fruktansvärt. Men det måste ju bli en fight mellan honom. Han kommer få en match mot Yokozuna. Jag kan inte tänka mig någonting annat. Men Yokozuna ska ju gå upp mot Hitman på WrestleMania nu. Så att efter det blir det antagligen att de bygger upp det här. Ja, det här är lite av en sån här gråtvals med familj och allt. Som ja, det kommer gå några veckor kanske någonting sånt där. Jag menar när de blandade in British Bulldog och Hitman och det förra året. Det här är något liknande kör du. Något åt det hållet, ja. Och han är ju patrioten och har... Ja, han skämdes ju lite för att han har skämt ut landet och alltihopa det här. Och Yokozuna då hoppar på flaggan och grejer. Så att den fighten kommer i alla fall. Den kommer antagligen. Jag säger inte att den kommer. Har vi några mer kör här på gång nu? På WrestleMania? Ja. Det finns några så här, men det är inget riktigt klart än. Du ska få reda på det nästa vecka. Okej, Bruno. Alltså, nästa vecka får jag reda på mer och fler fighter. Men dagens viktigaste händelse, Frank är på väg in i WWF. Vi är tillbaka om en vecka med mer rapporter. Vi syns då. För 50